Nu är vi igång, men jag får gå upp här. Vi bara städar och städar. Alltså, så här är det, det här är Vattenmannen och jag heter Speed. Och precis som Vattenmannen säger så städar han kanske mest av oss två. Vi bor ju nere på botten i en undervattensfarkost som jag tror jag inte har någon bild på. Invigningen här, det är vi väldigt glada för. Och sen kommer vi gå runt lite grann och det är ju hamngillen och grejer. Ja, så vi kommer vara här då. Vill du inte, eller är det något du vill tillägga här då? Ja. Ja. Men det, ja, det var allt. Tack ska du ha. Ni kommer att se oss här runt om. Vi är här några dagar. Lite för dig själv då. Ja. Du får inte, du kan inte dansa med mig. Du får dansa med någon annan. Roger Van. Yeah. Så ska det låta. Fylls på och blir till regn, samlas upp i mark.